Kommer ni ihåg Mahoney Mats? Vad blev det egentligen av honom? Låt oss ta reda på det. Hörru att Mahoney Mats, han är förbannad. Ja, tydligen är det något som har hänt sin i höstas, men jag vet inte vad. Hörru! Den där tusenlappen och snacka om. Den gick åt till att pröjsa åkassan, eller? Och bilförsäkring! Det har blivit så dyrt som man vågar inte ens köra. Nu ska tydligen statliga bolag, våra gemensamma tillgångar, krängas! Här, ta en kurv och lugna ner dig. Jag känner mig lurad!